Ett, ett år, år senare... senare. Så är, jag älskar att du alltid drar det här. Mm, I bakgrunden. <laughs> jag blir lite Ett år senare så är vi igång igen med ett nytt avsnitt. Det var ett år sedan nästan vi spelade in, som vanligt. Två veckor. Två Men, veckor. Men ändå ett år. Ja, vi hade inte ens tänkt att spela in idag, det blev världens comeback ändå. Ja. Så det är jag är glad över att vi ändå fick spela in. Avru. Och när jag kollar på mig själv, jag ser ut som Sveriges flagga. Är det inte norska nationaldagen imorgon? Sittende maj är om, eh, vad är det, i idag tror jag, så det är om två dagar? Två dagar, ja. maj! Ja, så jag firar norskas, norskas, Norges eh, nationaldag och har dagar. svenskt på dig. Och jag är rödblå, ironiskt nog, Norges flagga. Du rödblå. Ja, det är, -blå. Ah, det där är, är det blå? Det är blå. Ja, ah, det är blå. I alla fall, vi ska inte här för att snacka om det. ja, <laughs> ah, kanske inte. Men... Eh, innan vi kör igång, vad gör vi då? Vi är här för att höra Baran köra igång introt. Kör vi. <laughs> äh, vänta, vänta, vänta. Jag fick ett samtal från Rami. Hallå? Ja, bro, Vet du vad? Ja. Ett år senare. Bro, vad väntar ni på? Starta podcasten. Folket har väntat. Kör bara. Okej, okay, då är vi igång. Fan vad, fan vad, fan. vad dricker du? Berätta för de som lyssnar. Powerking, såklart. Och han dricker vatten. Han är mer nyttig än mig. Jag dricker mig. vatten. Men han är men äldre med vad också. dricker jag ifrån för flaska? bro? Kan du berätta för de som lyssnar? på Ja, oh, Det är också. den ammobutiken. Nej, bro. bror. Du, du ljuger. Finns det här i Sverige? Nej, det nej, det nej, nej. Det måste nej. väl finnas? någon sån annan Nej, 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 nej. nej. Det här är Sunny Delight Naranja de Florida. Det här säljs bara i Spanien. Oh. Och det är min favoritjuice. Jag tror det var arabgrejer. Jag, jag har sett såna önskar, jag ber tidigare. till Gud att det här finns i Sverige. Nej, jag har sett såna flaskor tidigare. Exakt såna. Bro, jag säger... mig nöje nu, man. Det gör mig nu. Finns det i Sverige? Kanske. I vilket fall, mm. den godaste juicen som någonsin har existerat kommer ifrån spanska och Iberiska halvön, vilket Spanien befinner sig på. Eh, Boring! I alla fall, Så han dricker <laughs> vatten för klockan är 23 och han är lite äldre än mig, så han kommer inte kunna sova. I alla fall, så det var det jag ville säga. Eh, <laughs> när han klagar på att han inte hänger med när det kommer till allmänbildning... Han får sig själv. CP. Men samtidigt, bror. Vad är information du behöver veta? Nej. Absolut inte. Och Det jag inte behöver veta vill jag inte veta. Ehm, det, det är så jag har levt livet. alltså. Min morfar vet hur mycket han skäller ut mig på grund av att jag är så jävla efterbliven. När det kommer till andra världskriget och alla historiska grejer. Det där behöver man inte veta, bror. Jo, kanske om man är i kanske man behöver vara insatt i det där lite. grann ändå. Ja. I alla fall... Vi var... Här det, det är bara som två frågetecken? Det är bara så roligt att vara här igen. Det är <coughs> legit Ni, ni tror att, att vi inte spelar in för att vi inte vill eller något sånt. där Det är tyvärr skoj att göra det här. Att bara sitta, softa med honom, släppa allting som händer där ute. För att, vet ni vad? Gå tillbaka till det och prata om allting som händer. Ja, där ute. Det är tvärskönt att göra det här. Nej, som jag sa också, det här är det roligaste jag gjort sen, alltså, content wise sen streamande. Lätt! 2028, och du har gjort naturligtvis gjort mer än vad jag har gjort. Men det här är bland det roligaste jag har gjort i ja, mitt liv faktiskt. faktiskt. var roligare än vad jag trodde att det skulle vara. Inte för att jag trodde att det skulle vara tråkigt, tvärtom. Det är roligare än vad jag trodde. Alltså, det är så sitta att göra det här. Och hej, det är så mycket grejer vi har att prata om bror. Mm. Och jag vill dra igång första samtalsämnet, men så innan det... det innan det gör jag så. Innan det, jag vill langa veckans shoutout till mannen jag är klädd som! Min bror och min älskling Johan Sjöman, I love you! Grattis återigen i efterskott på din födelsedag. Varför inte ta på mig det du alltid brukade ha på dig när jag och du tränade ÖIS ihop? <laughs> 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 det lilla halvåret. Eh, det lilla halvåret där vi hade kändes som tio år. Eh, I love you, jag saknar dig. Shoutout till fotbollsklubben Karlskrona. Eh, som han är eh, lagledare i. Eh, shoutout. Har du någon? Vet du vad, jag tänkte tänkt hela kvällen... Jag vet jag, vet, jag känner inte med människor, jag vet. Det eh. mm. känns som att jag är ett shoutout till allt. Nåt du vill dissa? Jag kan jag kan en shoutout till min vän William. Ah, ah, ja. William. Jag var med honom i Stockholm ah, i ja. två kul Var på ja. Ekon-konserterna. -konserter. Eko Berätta. Ja. Uh, det var ett ah, Nej, vet du nice den var så. Alltså. Det var? Jag var på Anton konserten också, för när var det? Förra året? Ja, det var det Och jag kan säga att den här var så mycket bättre. Det var inte lika mycket människor såklart. Uh, för de, de sålde typ 30 000 biljetter. Ah, Chris Brown så. köpte eh, upp hans biljetter. Jag ja. vet inte, vad snackar du <laughs> om? <de? laughs> Chris Brown och Quavo hade väl någon bil. Aha, ah, Ja, by. Quavo. Ja, men jag tänkte Chris Brown och Quavo skulle uppträda, ingen var där. – Nej. – Chris Brown har köpt oh, upp... Åh, på riktigt! Chris Brown köpt jag, upp alla såg, jag såg en video på det! Jag visste inte varför. Det alltså, jag såg, oh, att han, han. såg ut som att han hade floppat bara med Ja, Nej, nej bror, koi. Ah, okay. Han shit-floppade. Oh. Chris Brown är nåt annat. Alltså. <laughs> Vad är det där? Hör är du distraxen? Helt... Det, det räcker. Vi ska, fel, prata, vi ska prata om Men vet du hur bra de var? Speciellt Chris Browns. Vi ska prata om det. Ja. Vi ska prata. Uh, I alla fall, Så jag var i Stockholm, uh, Acon-konserten var riktigt jävla bra. Jag tänkte gå dit med min mamma och min syster först. Uh, men sen så... Ja oh, det mamma blev aldrig så! Nej min mamma fastnade i uh, Jordanien, oh, just det, ja. morfar blev sjuk, det. men nu är oh, morfar vi. hemma ju. Uh, så min mamma körde följa med, så det blev att min syster följde med, och uh, William. Okay. Uh, okay. Så vi var där hela helgen, och så åkte uh. min syster hem i lördags, så var vi där till söndags, mm -hmm. jag och William. Uh, men nej, det var tvärnice faktiskt. Det var inte alltså, ens bara så här, bara kommer, sjunger och drar. Mm. Han, mellan varje låt så pratade han, han, nice. han blev Kevin Hart och sånt alltså. Nice. Det var tvärroligt. Ja, han, var, han var riktigt rolig också. Alltså. Oh, han satt och, lalla och det var så här, bara En Hela upplevelsen var fett nice faktiskt. Så ey, om ni var på Acon-konserten, kommentera det. Eftersom jag är Soldier Gandalfs ålder så, så känns det som igår när man hörde Acons första låtar och allt sånt där. Mm. När han drog igenom. Lonely, Smack that. On, on the floor, Smack that. Fan vilka Give tider, mannen. Och sådana grejer ska, vi, ska jag framförallt prata en hel del Nej, men med om. För... Men jag ville A det speciellt med, med min mamma för det var ju hon som fick mig att lyssna på dem första gången jag var typ 9-10 år A exakt. Typ 2010, det var då A han släppte A det här legendariska albumet. A exakt. Någonstans. Så, men det blev inte ja, av, men det, blev, det var tyvärr kul ändå. Synd alltså. men ändå, oh, bra. Ja. kul att du hade skoj. Något du vill dissa bror? Jag tror vi inte pratar om Gotham West alls överhuvudtaget <laughs> faktiskt. Jag vet inte. Nej det gör vi fan inte. Det, vill du dissa någonting? Uh, ja, jag har en Fast del... Fast innan du dissa någonting, jag vill ge veckans jag vet inte vem? Oh, nice. Speciellt en till extra. Jag älskar att du la den till min. <laughs> ja, exakt. Nej, jag kom du på det. Till. till Mattias. Ah, där kom den! shout till Mattias, vi ska öppna <laughs> ett paket i dagens oh, shit. podcast. Oh, shit, jag fastnade. <laughs> han skrev till mig på, på Snap och så skrev han att... Uh, har ett paket på väg till dig. Och det kom faktiskt idag. Så det passade perfekt till, till podcasten. Så han skrivit också. Öppna onpod till Kingsen. Äh, Bror, varför stavar du som min lillebror? Jag får stavar, se. I, han stavar som en tioåring. Kolla han se. stavar. Inte stavar, men hur han skriver. Det är, ja, men det är lite svårt kanske att skriva på när det är saker i. Matte, vi har lite att prata om. <laughs> vi har mycket att prata, om, vi har lite att prata om. Men i vilket fall så uppskattar vi det här jättemycket. För er som lyssnar så är det här en påse som är skickad via Postnord, skicka hem. Ja, man, börjar, man börjar gå in på detaljer. Ja, så så han skrev... Det. Upp, upp, Jag trodde du såg öppna. Uppna. Jag det, såg uppna, ja, det hade inte förvånat ja. mig, för han är ju flykting. Import. Ja. Uh, öppna on podd <laughs> till Kingsend. Så tjala till Mattias. Älskar efternamn. Ahla. Älskar du hans än. Vi ska prata om det också, vet du ja. det? Vi. Oh, vill du ta öppna? Men Jag tänker att vi ska öppna snart, du ska ju dissa någon först. Aha, just, vi ska just, öppna just, det snart, om en stund. Bror, jag har flera grejer jag vill dissa. Jag, oh, jag... By the way, jag har ingen aning vad som finns i den. Bara. Bara jag vet så. vad som finns. Okay. Jag vill dissa så mycket olika grejer. Till att börja med, jag vet att du har roat dig kring den här grejen bror. Med de här, Draco och Academics och Ken... Ah, det räcker! Jag, kan, jag älskar Academics det räcker, bro. Academics det har varit min favorit-streamer det, det räcker, det räcker Metro-booming och alla ska hålla på dissa, och dissa varann Metro, shut your hoes up and... Det räcker, bro. det räcker Var, vad, är du, det det varit, vad är det här? bro? Det har varit så jävla underhållande Vad oh, Var det fullt där? Det? Nej bro. Varför? det räcker! Tyvärr, Bro, det är den största beefen genom historien Sedan Jion i Jionut, ja det räcker bro, bro, Är det inte den största? Trams! Äh, Hiphop Är det inte en av de största? Jag har inte varit road för fem öre bror, du, för, för att, du, tvärtom. Jag har gillat alla de här, Drake och, och ja, men Metro Följer du hiphop på det sättet? Att, att, att jag vet vad som händer? Ja. sen i detalj, till skillnad från dig, nej. nej, nej. nej det, men jag menar, typ alltså, har du alltid gillat så hiphop? Ja bror! Självklart bror. Och, men då om man, tänker man inte efter det? Om man tänker efter, själva hip hiphop är ju egentligen någonting som är relaterat till diss, ja, det eller det, hur? Det, och ja. diss tracks. Så det bör ju egentligen vara inkopplat. men jag tänker bara man kan inte... Vad gör er fucking musik mannen, det räcker. Vi behöver inte det här trötta dramat. Jo vi behöver Drama, det, jo älskar. vi behöver det. För det vi, var, vi gick ja... från Crippa, worst father of the year till fucking worst diss track of the year mannen. <laughs> men har du hört också, eller har du tänkt också på en sak? Var det gång Drake hamnade i en beef så var han ett till barn, eller till unge. Tydligen till sa han till unge. Nej men det var, det var, jag vet det, jag, jag tycker det är så jävla underhållande. En speciellt Academic som jag alltid kollar på, och kollat på sen 2019 och sånt allt alltid följt honom och nu är det ännu mer underhållande att följa ja, med. Det är jag som vill... Vi behöver en boring-knapp där. Boring! Ja, jag vill trycka på den där. Det är fan inte boring. Det räcker. Alltså. Nej, bro. Det är så jävla underhållande. Bro, jag alltså. tycker inte det ska ha något med någon åldersgrej heller. Jag bara... Bror, kan ni bara göra eran fucking musik? Kan ja, men, ni bara göra era fucking det, musik, men mannen? Det är ju det som har gjort så att distraxen kommer. ]att på musiken, ett sätt ja, det är det, är det jag menar. Jag fattar ju Vad, vad det. de gör behind the scenes. på det räcker, mannen. Den var bara Och han gjorde... det och Drake fick plötsligt en dotter. Han bara flög in i hans academics. Han öppnade dem Han blev pedofil. Drake till Gang och... Gang rape och violence. Jag vet Det räcker, Jag orkar inte mer, Det är det ena. Det andra är... Det är så fruktansvärt roligt att svensk fotboll är igången För en som har följt det här sen 1999 men vad de här lagen i allsvenskan håller på med, Alltså att, att, att leka att man är ett bollförande lag, Bro, jag kan inte ens titta på det när jag säger det. jag håller för mina ögon medan jag säger det här. Att man står i eget straffområde och inte ens kan få ut bollen ut i straffområdet. Det, det är här, där har vi en till, där jag blir vansinnig bror. Vad fan håller folk på med? Jag har sett lite klipps bara om det du snackar oh, om. Och nummer tre bror, ja, nummer tre. Vänta innan du fortsätter, jag märker att den täcker typ ditt ansikte. Mycket igen. Vill du ta den lite? Nej bror, jag jag vill ha den såhär. Alltså, okay. Vet du okay. varför? Okay. varför? Den täcker inte så grovt bror. Visst jag kan sätta mig upp, men man, eh, om ni har sett avsnitten på youtube, så har ni sett att jag justerar Hela min tiden. position jätteofta? Aha. Jag tänker att jag tänker vill för en gång skulle sitta i alla fall stilla länge. Vilket är en grej jag inte har klarat av sen jag var barn, by the way. Att sitta stilla. Oh, Och tyvärr har någon hemma ärvt det där. Um, sonen sitter inte stilla alls. Den tredje, bror. Vad är, den Vad är meningen med rivalitet, bror? Att man ska hata varandra, eller hur? Man ska aldrig tycka om varandra. Mm. Hur det finns Arsenal-supportrar som igår ville att Tottenham skulle vinna en fotbollsmatch. Bror, det finns gränser. Det finns gränser. Du ska sitter där och säger att du är ett av dem. Du kan inte på fullaste allvar säga, North London Derby, vi skrattar åt det. Din trötta emoji, den här, här peka-emojin och, och laughing-emojin direkt efter. Till Tottenham, du har taggat Tottenhams farfar du gjort hela året, bror. De har skrattat åt varenda Tottenham-supporter Inte ens bara Tottenham, hey United plötsligt, eh, plötsligt, United, Tottenham, Liverpool, ska vinna en Chelsea, match. Chelsea hey Tottenham Helt plötsligt nu Tottenham ska vinna en match och då valde de att inte göra det eller bro. Ja men helt ärligt Bro, vi blev vi när som missar det där läget Bro, det är klart som fan vi måste hålla på Spurs igår, vad menar du? Vadå nej? Okej okay, kan Aldrig. du säga till mig, vad är värst, att vi håller på Tottenham <laughs> eller på att Tottenham-fansen villa att de skulle förlora med Jag svär tid. på min mamma, jag vill inte vara en radikal människa, nu måste jag sätta mig upp bro. Jag svär på min mamma, bror. Jag vill inte säga det här för content och klicks och sånt där. Men om vi är i en ligatitel, över Real Madrid, som det ofta är såklart, klart Atletico Madrid har ju sneat de senaste åren, och är på väg att vinna den inför sista omgången, Espanyol måste slå Real Madrid, det är klart jag vill att vi förlorar ligatiteln. För vi har varit åsnär som antagligen matcherna innan har fuckat upp det, bror. Aldrig att jag vill att Espanyol ska vinna en match Det är där är det sig. sjukaste jag har ja, hört Ja men bror det är så, det är rivalitet ja, ja, rivalitet men... Då jag spottar... vinna en... Kolla, Vad skulle hända om de vann mot, mot City? Ingent, inte ett jävla skit Om de hade vunnit över ja. City, då hade Arsenal haft det i egna händer inför sista omgången Exakt Vadå inte ett va, va, jävla skit? Nej men, vad, nej men jag menar för Tottenham, för Tottenham ska, vad, Hade det gått de bättre? De hade varit en poäng bakom Aston Villa för att... Kanske få en event Eventuellt match då, Exakt Men vad gör det sen då? Alltså, Villa har fortfarande i sina händer också. 100% men vi vet ju. Och samtidigt så är ju inte ligaracet i England över. För att sista gången man vet aldrig vad som kan hända. Det är sant. City kan jarta mot West Ham. Vilka har ni? Vi har eh, Everton. Everton. Hemma ja. borta? borta. Äh, hemma Jag vågar inte förstå. Så att, bro, man vet aldrig. Jag menar Ta bara för, för 12 år sen när Aguero gör den där grejen bror. Jag tror det är hemma. Det kan vara kan ja. att båda är hemma. Jag kollar lite för Arsenal hade det. Jag vet inte oh, som om City är hemma. City hemma. City hemma mot ja. West Ham? Okej. Okay. Det var jag för mig i alla fall. Okay. Uh, bror, för mig rivalitet är rivalitet rivalitet. Jag fattar vad du menar, att du tänker Bror, du är sjuk i huvudet. Okay, jag, jag hatar vi ser, men espanol. Vi säger ser är på tionde plats, ja. och de är tio poäng före Eller bakom De ska nio, åka nio. ur, de ska inte vinna en enda fotbollsmatch någonsin så länge de existerar. Och jag ber till gud att de försvinner från den här planeten bror. Det är rivalitet bror, det är Espanyol. Jag håller med dig. Jag önskar dem Men... Om det betyder att det, Barcelona inte har vunnit ligan på 20 år... Ja, jag jag hör dig, bror. Jag fattar vad du menar. Men så är det, bror. Vi har fuckat upp det för x antal matcher sen. Någonstans jag, har Barca inte dig. gjort rätt i så fall. Men När jag tänker på Arsenals säsong... Vi har inte förlorat mot ett enda stort lag. En, mm. en, en stora av de stora mm. lagen den säsongen. Mm. Inte en match. Vi har spelat lika mm. mot Liverpool, mot City. Ja, ja. Eh, och Vi torskade mot Aston Villa senaste matchen, mm. för kanske sex omgångar sedan. Eller fem gånger nåt sånt. Det var mm. vår senaste förlust. Och sen gick vi på en run där vi vann van mot United back-to-back, back, mot Chelsea, eh, mot eh, som Tottenham. Villa. Ja, det var villa matchen ja, som vi och, och Det var den 2-0-matchen som ja, vi torskade. Ja, det var hemma. och Vi, vi har fått två gånger mot dem den säsongen. De det och lyser ju. Ja, Bro ja. jag visste att du skulle säga det där. Bro, jag fattar de som tänker du är helt dum i huvudet Armin. Det är klart du tar en ligatitel alla dagar i veckan. Inte jag tyvärr. Espanyol, nope, det finns gränser. Det de, finns gränser. De vinner Jag hatar dem av hela mitt hjärta Men de får tre poäng, bror. inget ingen, jag ingenting händer med jag dem. Fattar. De går upp i tabellen, de går ner i tabellen, de Det är de vår värsta rival bror. Jag önskar dem all olycka som finns i hela världen bror. Nej. Det enda gången jag har pratat något gott om Espanyol kring, Och jag säger inte att jag har rätt, men det är min synvinkel. Det är en podd jag är delaktig i, så jag kommer berätta exakt hur jag känner. Det är när tyvärr deras lagkapten Danny Scharke gick bort för alla dessa år sedan, bror. Eh, vad heter det? Eh, sommaren 2009. Det är den enda gången jag någonsin har sagt någonting gott om dem. Och hur deras fans valde att behandla Iniesta efter eh, den hösten när vi mötte dem året efter. Efter VM-finalen, han tog av sig tröjan. När mm. han avgjorde mot Holland i förlängningen. Ja, och så var Danny eh, för alltid med oss. Alltså? För alltid ah, ja, jag oss. visste inte vad du såg. Jag har ung tills idag, Då möter vi ju dem på deras trötta arena i flygplatsarenan som de kallar den, i i Barcelona när man dissar varandra via Academics och Drake och dem. Um, ja, men du sa ju rivalitet, okej. Okay, men Kendrick och Drake, det är de två största. Det är samma sak. Och de har, var inte samma Varför inte så. det? Det kommer aldrig vara samma sak. Jag vet, det är inte sport fast det är fortfarande Precis. en... Sport är sport, ja, men Det är, är en rivalitet där Självklart, de kan du, tävlar om vem som är störst. Beefer, alltså, allmänna liksom, och, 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 och såna grejer. Ja, det finns, men sport det är skillnad. Sport är skillnad. Mm. Politik och sport, de säger de hör inte ihop. Det är samma sak mannen. Politik och sport är exakt samma sak. Låt oss bara gå in off, off track i, i en snabbis en gång till på tal om politik. Vad har hänt med Eurovision Song Contest? Ärligt talat mannen! Vad har hänt med den musiktävling jag har växt upp? Att sitta hemma med min familj och titta på och kolla vilket bidrag som var fetast. Vad folk hade på sig och såna grejer. Vad fan har hänt med Eurovision mannen? Kan du ge kontext? Det enda jag vet är att de buade den där bror. Det har blivit en jävla politisk agenda bror. Det enda som var politiskt Det var att grannländerna alltid backade varandra. Sverige, Norge, Danmark, Och Finland och Island röstade alltid på varandra. Balkanländerna röstade alltid på varandra bror. Så man hade varandras ryggar här. Är du med? Vad Men nu då? Bror, såhär nu idag, det är... Vem är homosexuell? Vem är heterosexuell? Vem är binär? Vem är icke-binär? Och Israel-Palestina-konflikten, då ska vi bua ut hennes liv och, och de här grejerna Åh nej, då har de sagt att de stöttar Palestina, då ska vi bua ut dem också Alltså det har blivit transmannen. Det har blivit trams, och Ryssland man, får inte de, vara med. Vänta, Ryssland, vann senast, Ryssland no? har inte tv-bolag som tillhör EBU, eh, Europeiska eh, bolaget som... Eh, hela organisationen som ligger bakom Eurovision. Eh, är du med? Ja. Därför får inte Ryssland vara med. Det är inte för att de invaderade Ukraina. Men Ukraina har vunnit den vid ett tillfälle och de har eh, fått eh, tittarnas röster. Och sånt här. Men de vann den när det hände? Det räcker, man. Och, så, de och, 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 och vi vände på det, bror. Jag minns det, för... jag tror de vann... Eh, 2022 tror jag Ukraina ja. vann skrällen. Ja. Och, och, och vi vänder på det, ta hon här eh, Israelen. vet du hur bra den låten är också. Okay. Det är en fin... Men det, det är ju bara en, en, en politisk fin, låt. Eller? Det är en fin popballad. Om du bara lyssnar på en låt, det är en bra låt. Och texten då? Det vet jag inte. Jag säger låten är fin bror. Bro. Ja, det, top... det, det, det är en text om det som hände... Det är klart är att det är! Om... Det, det är ju politik, jag ja, säger ju det. Det är en fin låt som för mig är topp tre. Den fick inte ens i närheten av ländernas röster när länderna röstar. Utan tittarnas röster boostade upp den där är plötsligt i topp tre eller topp fem. Den låg där femma ett tag sen, ramlade ner till sju, jag tror jag, det var något sånt. Är du med? Alltså, så här, man går inte ens på vilken låt som är bra längre bror. Det är hela tiden det där politik, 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 politik. Så ej, för att gå tillbaka till det, politik och sport. De säger så här. Ah, politik hör inte hemma i fotboll. Like det är fotboll, det är politik överallt mannen. Det är, ja. det är politik överallt! Jag, jag håller med dig, och jag har ingen koll på vad som händer i, i Eurovision Eftersom det är boring! Boring! <laughs> jag har jag, <aldrig>, jag, <coughs> jag tror jag sett det där en gång i mitt liv, alltså, Då var jag med, hos min farsa förra året, När Loreen, eller vad hon heter, ja, va? ja, exakt. Och då var det så här att... Eh, jag jag kommer inte såg om om det var det eller inte. Men jag minns bara att det var någon Loreen som vann. Eh, jag vet inte om det var tio år sedan eller förra året, jag minns inte ens. Det Den där, jag vet att hon vann. Två och, exakt. Och då jag var, blev jag bötfälld att sitta där också. Ah, lalla, det var ring. inte att jag ville. Ah, men, lalla, ja, så jag har faktiskt ingen koll på Något av det där. Men jag, jag hör dig. Det är ditt samma grej längre, bro. Och Vi... så här, Jag ska bara säga förlåt, jag ska bara, säga sista. Och Det är en grej om det är... Ah, men du vet Armin, samhället har börjat utveckla sig och, och politiska frågor tar upp större del av samhället. Fine. Men jag svär, jag bara, ge mig tillbaka min sångtävling som jag vill sitta och lyssna på. Där, oh, de här grejerna vi växte upp med och gjorde, vem har på sig någonting fett, vem sticker ut, vilket bidrag är bra och de här grejerna. Såna grejer, hela tiden där här politiken. Jag är så trött på det. Oh, så något Nåt något mer positivt? Jag tänker vi kan öppna den här nu. Paketet från Mattias. <laughs> jag har vilket safecard han jag har här jag, jag känner mig som... Det men... blev så negativt mannen. Vilket safecard han la <laughs> <lå> där <laughs> <är> mannen! <laughs> <laughs> eh, jag känner att ni som kollar på, eller, ni som <laughs> lyssnar på podden, ni kan gå över till, eh, till youtube och ifall ni vill se vad vi... <laughs> <laughs> ni, kan <g> <laughs> ni kan gå över till youtube för att se i eh, videoformat när vi öppnar det här paketet. skriver upp den bror, eller behöver du en kitchi Jag känner mig som du vet, när man var tio och, och skulle öppna julklappar, julklappar. Så jag vill säga direkt vad fan det är. Nej det gör du inte. Är. Det här är din stream när Danny Arons eh, skickar alla de där feta grejerna till dig bror. Så är han, den är bror, kan ja, du skicka till mig? Han har skickat han har, det är ett brev här... Mm. Offside Outfits We är, är, är din ultimata inte, destination... Vänta, offside vad? Offside Outfits We är din ultimata destination... Jag trodde han sa fucking Auschwitz mannen... Vänta, vänta va? Jag kan inte ah, läsa. Han okay. gör läsa det? Nej nej, vänta lite. <coughs> Vet du, nu det, det känns som att jag har all press på mig, du vet när man uh, satt i svenska lektionen och man skulle läsa så här, sa de ah, du kan uh, fortsätta' Shoutout påya, 35 pers okay. bakom dig och tittar just nu Offside Outfit Swe, vad är det för är det bra? Är det så Kan jag få läsa det? Uh, är din ultimata destination för fotbollsrelaterade kläder och accessoarer Vi specialiserar oss på att sälja och köpa autistiska Ey betalt samarbete? <laughs> våra autistiska Autentisk... Autent... <laughs> Authent, Autentisk? Utan man det ordet? Autentiska. Producent, kan du klippa in en text där framför mig där det står Armin stöttar inte vad som sägs just <laughs> nu. <laughs> Köpa autistiska fotbollströjor och Autentiska din flykting! Okej. Okay. Eh, och t-shirts från ditt, från ditt favoritlag eller spelare oavsett om du är en dedikerad supporter som vill visa upp sitt... Eh, ditt eh, lagstöd eller en samlare Varför fick jag inte läsa där? <laughs> Eller en samlare som letar efter unika och sällsynta plagg eh, Har vi något för alla? Utforska vårt sortiment idag och låt din kärlek till fotbollen Skina igenom din stil eh, Med vänliga hälsningar Brori Saliba Så skrev han “Bästa podden PS Vi, vi, får, aha, vi får prata om giveaway” Står det “Vi får prata om giveaway”? Eller vi får köra giveaway? Bästa podden, vi får prata om giveaway <laughs> Jag tror att Offside Outfits We vi vill göra en giveaway uh, Inte de här tröjorna för att de här ska... <laughs> Okej, okay, shoutout till, till... Vad heter de? Offside Outfits Swe Shoutout till Offside Outfits Swe shoutout och tack för tröjorna det tror jag Tusen tack jag för okay. tröjorna Så vi ska öppna och kolla... Vad, ska jag bara ta upp det första jag ser? Vi specialiserar oss på att sälja och köpa autentiska fotbollströjor hur i helvete kom autism upp där, bror? Jag kanske har autism, va? Ja. Är du klar, eller? jag få öppna nu? Ja. ja jag tar upp det första jag ser. Okej... Okay. Det är något rött, blått, svart plagg. Den är stor som fan. Den där, Jävlar! Den där är min, och det är om inte... West, Nej, det är Gothenburg West, ju. Nej, det är River Plate, bror. Riverplate? Det måste vara riverplate. Den såg ändå fet ut. Det måste vara riverplate från Argentina 100% Och den här passar absolut inte dig bror. Så Den är 100% till mig. Jag, jag vet Därför att att den ä... är större än han är monster i Monsters Inc. Han där. Jag vet bara att, att något är till Arjan här, nån tröja. Yes! Let's go! Let's go matte! Åh! Arias fett! Kolla mannen! Hej <laughs> vad här. fett! Åh oh, vet du vilken säsong det här är? Det här är Neymar MSN säsongen Exakt bro. vändningen mot PSG ja, Det är från fan, säsongen 17, 18 eller 16, 17? 17, 18 för 16, 17 då hade vi randigt åt vågrätt mm. Mm, Vilken du la. Mm. Mm, Men du okay, följde bara det sista då? Ah la Nej vad fet! Let's go! Bye München! Spanierna. Spanien! Åh oh, vad fett med... Vet du hur fet den här tröjan är? Men, 2010 när de vann den här, pass, vilken, det här är tvåtusen... Det här är inte tvåtusen... är nej, jo, alltså, nej, det här är tvåtusentio. Eller? Jo bror. Det måste, men året efter de vann, Ey, foten 10, då, då hade de ju rödblått. De hade ju blått på sig också, på ärmarna. Storlek S. Ja, Ey, det det, det är min ju! <laughs> jag får se den, jag får se. Fan vad fet den var! Ja den var riktigt fin. Ey, de var riktigt Ekstans, snygga! Den alltså? kommer passa dig jättebra också. Va? Den kommer passa dig jättefint också du vad, på är, är katt i rötter är du. Jag, mig, jag, hey, jag, kommer kommer. <laughs> jag kommer ta på mig min nu, absolut inte. Riktigt fint faktiskt. Riktigt fin. Faktiskt. Ja, Riktigt fin. Nu. Shoutout på. offside outfits Sweden. Och shoutout till Mattias också. Jag vet att han är här med. Jo, jo, shoutout till Mattias säger han. De hörde absolut inte. Uh, Arian i en Barca-tröja. Åh ja. oh, jävlar vad fint. Jävlar vad fint mannen. Tröjan känns jätteäkta, alltså autentisk oh. Som du själv sa, helt mysig och kattig blev du i den Du kan inte vara tjock från när du har storlek S Jättefin, fan vad glad jag äh, blev Fan vad fett, tack så fan Mattias Matte, Matte, tusen tack mannen Tusen tack bror Det var fett. Du valde helt mannen, rätt fuck min tröja mannen, jag svär på allt Kolla vad Arian fick bror Kolla vad arga han han kommer bli så glad imorgon bitti Han kommer bli tvärglad Låt mig kolla River Plate-tröjan, jag tror det är River Plate Kan du ta upp telefonen och kolla snabbt? Jag är hundra igen? det Det är River Plate det här, det måste vara River Plate För de har Nej. de här färgerna Men Det drog. står ju ARP C-A-R-P Club Atletico och River Plate tror jag det är mm. Kolla Jag tror det är Club Atlético Ahlah det vad tung du är ja, Den det. De var snygg också Det är De, ja. de var tvärsnygg också Ja. Så det är säkert någon jubileumströja, för det är inte samma logga för exakt River Plate har ju den här skölden Men Det här är en gammal tröja tror jag Kan vara, eller så är det någon jubileumströja Det kan vara en jubileumströja också ja, Kanske och Kanske firade någonting Nej, Tack här... Matte återigen, det uppskattas så mycket Tack för Mattias Återigen, ej, det är så när man är förälder, man, man sätter sig själv i andra hand verkligen. Tack bror, Adrian ja, kommer det. bli så glad Han oh, kommer det. bli så glad Du Ja oh, oh, det ska jag göra verkligen Du måste filma Det ska jag göra, och jag ska lägga upp den i mon bitti. Ja, är det. bitti um, Köra till Mattias, köra till... Eh, vad heter det? Offside Outfits Swe. Offside outfits, SWE. Jag ska följa det dem är nästan så att jag går in och jag, jag vill också... Alltså, det, det är det som är så fett, för att man tänker hela tiden på de nya tröjorna, nya tröjorna, nya tröjorna. Mm. Jag vet ju hur mycket jag vill ha en Barça tröja Från 2010, 2011, året då eh, Barça tar dubben när de vinner andra finalen mot United. Jaha. Uh, ah, den med David Via. Den, den, ah. den med den guldiga kramingen. Jag vill velat få tag i en sån tröja, men jag har aldrig hittat. Vänta lite. Är det den? Jag tror inte du har den. Jag har Aldrig sett dig på dig den. Aldrig Nej, sett dig. du då? Jag på mig då. Okay, hämta. Uh, det är det ena, Lupa. Det andra är... Jag har alltid velat ha en barca tröja Har du den? Ey, du... Ja. Oh, oh, oh. Ja, ah, ah, ahla, men det är ingen Unicef på Nej. där fram bak. Det Han visar upp den nu på, eh, framför kameran för de som tittar. Eh, jag visste inte ens att du har en sån. Jag har aldrig ens sett den där bro. du har aldrig visat den ju. Okay. Nej jag svär, du har aldrig gjort. <laughs> den där är skum varför har du aldrig visat bror? Jag har visat på streamen. Ja okej. Okay. Nej jag så, ja, då har jag missat det i alla fall. Det är den ena tröjan, den andra tröjan jag alltid har velat ha en Barca-tröja. Det är 2012 13 tror jag det är. Eller kan det vara 11-12? Bortatröja, när de är gulröda, eh, eh, efter katalanska flaggan. Senjera eh, som den heter. Eh, och jag har alltid vilket velat år? ha eh, antingen året efter eller två år efter. Efter vad? När Tito Villanova och Måns Självila är i med. När vi vinner ligan med 100 mm. poäng. Vilket, Bror hur vinner man en liga med 100 poäng? Helt sjukt 100 poäng fattar du, eller det är, det är så sjukt så det finns inte men i alla fall Och Carles Puyol på den där En Puyol-tröja, det har jag alltid velat ha En signerad tröja, tröjan. Eh, jag har aldrig köpt fotbollströjor bror Hade det mycket när jag var yngre Men jag har aldrig köpt fotbollströja verkligen Jag vet inte varför Och nu man tänker mm. streamer som ska sitta där, du vet Och ja, vara och, och var live Jag kan bara, jag fattar den du gör du vet för det ser fett ut men jag kan inte bror. Jag kan inte. Jag kan inte, det går bara inte. Jag kan inte ha någon annans lag på sig. Det måste jag vara hörde. de lagen jag håller på. Mm. Och, och så här... Återigen det här med rivalitet bror. Det, det är så här jag fattar inte den grejen bara. Det är mitt lag och det är det jag ska hålla på. Ingenting annat, punkt ingen slut bror. Mm. Men jag fattar om man är content creator, man sitter där och... Nej, men jag har alltid så här. haft bara, alltså, så här, jag aldrig, det såhär, det har varit Barca och Arsenal som jag alltid haft. Mm. Men sen de här Messi-tröjorna man hade längre. Mm. Men sen mm. så har jag aldrig så här, varit köpt fotbollströjor själv förrän jag började streama ja, mer. Exakt. Och exakt. Och exakt. Det var då jag började samla, jag, gillade, jag fick ett intresse att samla tröjor ett tag där. Mm. Jag köpte några tröjor. Men uh, ja, tack så fan igen till Mattias och till Offside tusen, uh, tusen Outfits we, Sweden. Tusen tusen tack. för ord Och Ska nästa gång läser och, jag, jag. Jag läser lä nästa gång gör jag. jag. Du läser nästa gång. Och jättegärna tjäna någon giveaway till tittarna som kollar. 100% Vi får snacka om giveaway, det var ju det ja, jag menade. Vi får läsa det kanske jag är definitivt avsnitt. på ja, att lägga ut min med mina 25 tittare. Men... Eh, men vi gör det på något avsnitt här på, till podden. <laughs> Hej! På tal om stream och sånt här. Vet du, vad som är läge att börja streama för din del? Proclubs? Nej fuck no! Okay. Fuck no bror. <laughs> Fört, oh, det där är nog en topic vi kanske ska beta oss in i ja, bror. Vad Nick håller på att gör ja. just nu bror. Men vad är det jag ska streama? är klart det där innan vi går vidare. Penis. Tennis. Spelet, jag har äg... sett Topsvin? Jag har sett det när Nick spelat det. Vad känner du? Det ser kul ut alltså. Han någon kan, har, har du sett mycket eller såg du bara pyttelite? Jag lite? såg något Tiktok-klipp. Jag så. måste nog kolla mer, för att, tänk om en co på det där, bro. Tennis. Spela tillsammans. Två svartskallar oh, sitta där. Bro, jag kan inte se reglerna. Slå det bollen, bro. Ja, exakt. <laughs> ser var fel. Ja, den. <laughs> det hade varit fett faktiskt. Jag behöver nog ladda ner och köpa topsvin, faktiskt. Men Det finns en sån version, bara testversion. Ja, med typ EA Play 10 timmar. Okej, jag ska testa. Oh, EA kan Play? <laughs> Bror jag vill spara de där till när FUT kommer ut, nästa ja, men, jag, jag, Lägger du hellre 50 spänn och testar spelet i 10 timmar? Eller köper du spelet och bara 'det här var skit'? Det, jag är nöj för det är därför jag inte har köpt det. det, är det jag, menar. jag är så nöjd för att den dör, den blir inte lika rolig att kolla på. Det är och... därför det är värt att testa de här 10 timmarna. Jag ska nog göra det faktiskt. Jag ska nog göra det vad tung du är att du är ens la den. Nej men... Äh, vet, vet inte, jag. Oh, vad jag säga? Vad nickar jag med det här i community? Context fram med det. Okej, okay, så jag kollade lite på videos uh, här, när fan var det? Igår? Mm. Vad fan det är som hände med Fifa-communityt? Så so basically, uh, jag tror det var något bugg med rewardsen, uh, Fitchhouse-rewardsen. Ja, nu snackar vi om FC24 Fifa, er som inte hänger med. Så so det var något, um, man får rewards basically när man spelar matcher och sånt. Abow, mm. det som inte uh, har koll på Fifa. Mm. Så so får man rewards efter man har spelat typ 20 matcher av spelet. Och då ska man få olika ranker. Hur bra, mm. det, beroende mm. på hur bra du gör det ja, på... Hur många matcher man vinner, eller hur mycket så, poäng man tar. Exakt. Ja, hur mycket exakt. poäng och matcher och vinster du får får du olika belöningar. belöningar, liksom hur bra eller dåliga de är. Exakt. Och så var det något glitch att de flesta, alla som öppnade sina rewards i fredagen... Jag blir fredagen, bara arga, så jag blir bara så arg. Den fredagen så fick alla, alltså inte alla, men 99% chans var det på att packa. Den beled Team of the Season, Mbappé, 97-98 rated team of the season. Och Ziyer, Emery, 11 han är mittfältaren i PSG också. Precis. Jag tror det var de tre va? Oh. Som de mest kommen. Oh. Så folk packar alla de där tre i samma pick också. Samma, samma pack. Eh, så, och då började Niko, jag tror han tweetade ut något värsta medlandet. jag pallar lite ens det ändå. Mm. Men basically att eh, han, han försöker i alla fall få över lite eh, Fifa creators, content creators och Bojkotta spelet basically, mm. och inte streama det eller lä lägga ut några videos på några veckor och sluta slösa points och såna grejer. Och du kan ta över därifrån. Ja, det blev en. <laughs> ja, det blev att andra content creators eh, fick hat på det. Eh, att Nick uppmanade alla content creators att lägga ner det här tramset nu, sluta lägga in points. Det här företaget förtjänar inte det, de har robbat oss på så mycket nöje och så mycket mm. rättvisa i flera årstid. Han vet är också. inne på långt innan. Mm. Jag tycker att efter Fifa 22, vad de har gjort 23 och 24, det har varit katastroffullt ja, ständigt. Han, han gillade inte ens Fifa 21. Nej, nej, nej. Bro, jag hade kunnat brösta vad som helst för Fifa 21-mannen. Så ja. dåligt. det du nu så det är nu? Så att man, älskar FIFA. Alltså, det, man måste tänka efter lite. Ja. För Under när jag spelade Fifa 21 hatade man det. Man slog sönder allt. Ja. Men nu när man tänker efter, Hur vart vi är nu... Erik. Det är så dåligt Kom rog, Erik. att 21 och 22 är så bra. Fattar oh. du hur illa det är då? Och Samma sak tänkte vi 2022, 2021, 2020. Vi tänkte att Fifa 17 var tyvärr bra. Mm. Men när jag minns tillbaka till 2017... Jag hatar det spelet mest av allting. Jag hatar det lika mycket som varje Fifa. Jag, svaj... jag vet inte hur folk kan älska Fifa 17. Jag har traumat Speciellt 17, jag har traumat det. Jag hatar det. Alltså. Om det är något spel jag hatar mest när det kommer till Fifa, 17 är en av dem. Folk älskar det spelet, folk kommer hata på mig nu. Men i alla fall, tillbaka till det. Att, folk, att det har gått så långt det här året, mm. speciellt förra året också. Men mm. specifikt just det här året, det är så illa att... De måste, de måste göra någonting åt det. Ja, det måste, de måste ske förändringar. Ja, och för er som inte håller koll här nu, vad fan som hänt också. Det, det, det är inte bara det här, som att det här var en, en grej bara som hände hänt igår. Det har varit så illa under hela året att det är nya saker som kommer hela tiden och att de inte fixar de gamla sakerna. Som till exempel, mitt spel kraschar fortfarande till idag. Att det laggar till och att jag måste starta om spelet, det har hållit på i... Sju-åtta må sju, månader nu. Det sju otroligt. månader... Hur nära kommer det ut, ut? otroligt. Till idag, tack i maj. Låt, det är fortfarande samma sak. Låt oss flika in och tack Gud att vi sitter på ett Playstation 5. Och play för det är ett PS4 där. Det tar tre minuter att starta om den skiten. Bara en femdelare. Han gick in och spelade klart mina weekly matcher för helgen. Han vill spela. Okej? Okay? Han shareplayar till mig på sitt PS4. håller jag på med, mannen? Jag ska bara sätta mig fram. Fetis han shareplayade när han, han, han ska spela matcher. Mm. De där menyerna... Oh, han PS4. Han, han skärmdelar till mitt PS5 och jag ser, du vet, jag bara kollar. Det tar legit 20 minuter oh, att det, han ska en, byta ut tre olika spelare oh, och byta det, formation och fixa in-game tactics. Mm. Och så. Det tar 20 minuter och sen lite spel som man snart om den. Alltså det var så aids Fattar du eller? Pundarna! I alla fall, så tillbaka till det här med Run <snar> the foot market Han uppmanade folk att i alla fall sluta spela spelet i några dagar Och då blev det här, att streamers fattade inte för de hade inte sett tweeten och Jag tror inte de flesta visste vad fan som hände mm. Och då började folk... Han har hade, hade många tittare Nick, han har kanske ja, 10-15 tittare eller ja. sånt ja. Och då började folk gå in i andra streams och så, till, och stöttar efter, du att, det till och med efter ja. att Nick hade avslutat ja. dagen efter, han hade inte slagit live sen dess Oh. Så, har folk bara gått, eller så har folk gått in till andra Fifa-streamers och bara kommenterat och modhotat dem. Och att oh, du supportar det här, varför spelar du det här spelet? Vi ska bojkotta och bla bla mm. Och då har det att... Fan, hade någon kommit in och sagt till mig. Du är det, bla, bla, du, det här, du är det här. Du, Armin, Armin säger det här. Att mm. Mm. du har startat igång någonting. Mm. Och det, jag är helt förvirrad. Mm, jag har hört det, lite eller? om det. Men sen, oh. vad fan vad, det, vad menar du? Jag hade blivit tvärirriterad som streamer. Mm. Mm. Och då har folk uppfattat det fel, från att det som de har hört från Nick, för det har kommit mm. från tittare. Och då har det bara alltid blivit bara, kaos. Det har bara blivit typ kaos. Jättebackfire mannen. Galet också. Och sen, jag förstår ju också att Nick vill ju, alltså, man måste ju testa bojkott, jag tror det kommer hjälpa ett skit men det är värt att testa, vi kommer aldrig veta ifall det funkar på riktigt eller inte om vi mm. inte testar det. Mm. Men sitter jag här och, bara, du vet, jag sitter och reagerar på allting och tänker... Själv har jag bojkottat det här i sex månader. Ja, ha, okay. du, fattar du eller? sex månader har jag bojkottat det här och inte oh. streamat, men okej. Okay. Ja. Låt oss börja nu. Jag älskar att han fick... Um, Nick la ut en video på en timme lång uh, mm. uh, i veckan, den, i uh. helgen. Där han har fått mail från en som är på väg att bli soon to be ex. EA, mig. Employee, exakt det var det första jag tänkte. Jag tänkte mannen det här är ju största, största hacking jag har hört mannen. Vad är detta? Bullshit ja. Det räcker bror. Vem som helst kan skriva. Och jag tänker bara bror, om du ändå någonstans väljer att skriva hela den här informationen. Att du sitter um, i EA och är en EA-anställd. Åtminstone verifiera dig för honom och inte öppet då. Mm. Så att vi vet om det är legit eller inte. Så att Nick i alla fall kan tala om och säga att alltså, jag lovar er, det här är någon som är anställd som berättar om förhållandena på Electronic arts eh, och framförallt avdelningen som ansvarar inför e-sports och, och, och Fifa framförallt. Liksom. Mm. Men nu har Vad jag sett det, att efter några dagar efter att Nick kom ut med det här och bara ”låt oss testa” mm. då har jag sett att Danny, Danny är en av dem som kommer sluta med Fifa-points nu. Eh, ett tag. Så folk kommer sluta spendera points? Oh, nu? Vad ska man med points nu? Nu? Nu! Men bror, du måste förstå också att de tjänar jävligt mycket pengar just nu. Det är klart att de gör bror! Ja, som mest pengar de tjänar, jag tror det är under team of the season. IA ah, äh, äh, menar igen. du? Ja, EA, ja. Varför fiffa points nu? För, för content creators, i för sig. De måste ju ändå tjäna sitt och de måste göra sitt content. Det är ju så. För Det, för Men, det, det är som folk inte förstår riktigt när de undrar varför öppnar ni points här. Men ni måste förstå också att Pointsen, visst, streamers öppnar, det är aldrig att de öppnar det bara för att. Det är content, men de går alltid profit på det. Mm. Det spelar ingen roll om de får 10 000 visningar, mm. 30 000 visningar mm. eller whatever mm. det är. Men med tiden, det på, okay, om du spenderar varje vecka och får <snar> knappt några visningar, absolut du kan mm. inte gå profit på det. Men om du får den här inkomsten varje ve vecka, för det första, det är skatteavdrag, för det är mm. ditt, ditt jobb. Mm. Du drar det på skatten. Och det är, du får coins som du kan göra andra videos med. Och pointsen, du tjänar pengar på dina videos, du får tillbaka mm. en del utav det du har spenderat, om mm. inte mer än en, den delen du har spenderat. Mm, mm, mm. Beroende på hur mycket visningar du får. Så tittarna när de ser att streamers spenderar som en Bateson, de lallar med honom att han spenderar så mycket points, den är så mycket points. Men det tittarna inte fattar det att de tjänar så mycket <laughs> pengar på det, ja. det är som att de gör det för att de tycker själva de de, de själv att det är skitkul att öppna packs, mm. de gör det för att de, det är deras jobb, och de går profit på det, och det är jävligt bra content till tittarna. Mm. Det, är så här, det är bara vinst för, för, stream, för streamers att öppna för points. Mm. Jag hade ju aldrig köpt points om inte jag gick profit på det. Liksom. Nej men såklart, det vet ju. Content creators är en grej. Och, alla men ni sen, spelberoende pachar sen, där sen, är sen, man sen, man sen är... vänta lite. Sen, sen, sen så måste det komma ifrån streamers också, tror jag att de startar någonting, att de också slutar med det. Exakt. Så om de slutar med exakt. det så kanske tänker att folk kollar och ah, fan “vet vad, jag ska också sluta...” Exakt! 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 För när jag ser streamers... Breach, breach, breach. <laughs> Preach för, bror! För när jag ser streamers öppna packs, jag blir sugen på att öppna packs själv. Ja, inte nu... Tryck på fax-knappen, vi måste fixa <laughs> det där också! Fax bror, du ska spamma den. Nej, men för, jag vi har ett ansvar bror. Vi, har ett stort ansvar det? vi streamar ens bror. Men, men vi har ett ansvar bror. Men igen, jag måste se det från båda perspektiven. För Jag är streamer och jag är ett, ett fan, eller tittar också. Mm. Stream, det är jag, jag är från mm. båda sidorna. Mm. För det är så här, jag, du, du måste förstå också att jag fattar Varför om de streamers. inte... Exakt <laughs> Men jag fattar också om de inte vill sluta spela <laughs> pont. <på oss. laughs> Nej, det måste se det på båda oh, sidor. Åta IAE, mannen. Vi måste ja, ja, göra våld. Jag. jag håller med. Men <laughs> vi måste <laughs> också kunna se det från båda hållen. <laughs> okay, Spräng Vancouver, <laughs> mannen. <laughs> det där är när vi har stängt av, måste... pengar Sätter det här <laughs> Åtal. <laughs> det blir den här Öppna oh, upp! Hey, Lawsuit! Det <laughs> <aye. Lawsuit>. ah, <laughs> kommer komma hembrev till oss alltså <laughs> Jag kommer skicka tillbaka era mammor, era <laughs> allihopa alltså, kommer skriva bro, Varför gjorde jag så bro? Du ska prata klart men. Uh, ah, nej, men jag, Man måste kunna se det också från båda perspektiven Men nu att streamers tar en, ett ansvar och kunna... Vet du vad, vi ska inte öppna upp ja. Ja, ja, tack, ja, ja, preach bror! Ja, och då andra sidan myntet Ni är spelberoende jävla pakar där man. mannen Ni som inte har en plattform, ni som bara sitter och spelar fut för, för att ni är beroende av spelet, sluta lägga in de här jävla pointsen mannen Sluta mannen! Sluta! Lägg pengarna på något annat mannen Lägg pengarna på något som ska gynna dig Istället för ett spel som du kommer sitta och spela om exakt ett år Under samma förutsättningar en gång till vad kommer det göra dig av att du har en ikon i slutet av november? månad? Här, Absolut ingenting! I, bör I början av spelet... Det räcker! I början... Kolla, jag, jag, aldrig... Kolla. jag har aldrig... Kontakta stödlinjen, Du har inte följt mig sen jag startade min karriär, streamingkarriär. Mm. Jag tror tro inte du fattar hur mycket jag var emot Fifa-points. Fått sen Fifa-15, 16, 17, 18, 19... Stämningen var ju inte så då, eller hur? man la inte in points. Man bara spelade, eller hur? Ja, fast hur var content då? Hur var content då? Content då? Ja. Streamers? Vad pratar vi inför år? För, för, för att, eh, att nu snackar inte. vi... Fy forton? Sjutton till nitton. Sjutton till nitton? Okej. Det var allt så här... Ahla 19, inläggen. Ja, fortsätt. Ja. Nej, men... <laughs> Hurricane. Va, varje, det fanns inga så här... Det var den tiden alla traders började komma fram. Okay. Så här trading och investing, mm. run the foot market mm. och alla andra de här... Mm. Äh, Någonting du aldrig ska göra, Oliver Malm. Ja, Fortsätt. Eh, så, och det var så jag började komma upp i mitt kontot också. Trading Just det. och... Din road to Discord glories. heter det fortfarande, tror jag? Sorry? Jag tror din Discord heter det fortfarande. Mycket möjligt. Vad tror Det den heter? Rangboy Play trading längre, server? Inte Nej, du kan ha ändrat det. Den hette det när jag joinade, minns jag. Ja, exakt. Och det, ett det, bra det var, tag till. Heter det, var, den så. det var bara för trading. Ja. Den servern var för de som var medlemmar på Youtube, som du vet, mm. som mm. subs på Twitch. Mm. Mm. Fast medlemmar på Youtube, du var typ mm. fem, ty fem stycken. Mm. Mattias han var en av dem. Ahla. Mattias är förresten, för er som inte vet, en av mina följare, en av mina mods, en av mina vänner som har blivit nu med tiden för att han har följt mig. En av mina sen första följare sen, sen dag ett, legit sen 2017-18-tiden. Mm. Mm. Typ. Mm. Uh, när Bahor. ja fortsätt. Ja, så det var alltid det här att jag, jag hjälpte folk och det här är mina tips i trading och sånt. För, det, mm. för jag lärde mig också på den tiden. Också, det. Men sen... Sen när jag började tjäna pengar på mina streamandet och youtube, tänkte Jag Jag tror vi var 21, vi var, jag tror 21 ja. Det var mitt första år jag alla in points. Ja, på... för det minns jag. Mm. Och för minns Då gjorde jag, jag på stream också. Mm. Uh, och då sa jag att det här är första gången jag lägger, någonsin i mitt liv lägger in points. Fantastiska YouTube videos uh, Älskade dina Youtube, Ja, oh, vad jag älskade dem. Tack det. Mat, du vet frukost, mat, alltså så här. Mm. Det var det bästa jag på. Gymmet ibland, jag tränade till alltså. dina videos. Oh, Tror du? Eller? <laughs> nej men som sagt, jag har alltid varit emot points. Men sen med den tiden också, det var som att... Alla content creators la in points. Men... För det, det, det var som att det fanns inget annat. Nej, jag vet, jag fattar ju det. Fattar du? Du var inte såhär SPCS 2018... 21, 17, bro, Vad du kunde... gör du för content när du spelar mästerlig manager? Där du ska göra Rainier, när hans kort i Borussia Dortmund... Shoutout Erik från Reynier-kortet. Som tog hundra år att genomföra också. Det är ju den. Det, det, vi ska Kör halvan också, här. Ha? Det finns så mycket att snacka om det där när det kommer till... Och jag längtar tills vi gör det, när det vi där. pratar enbart hur det var för Twitch, eh, YouTube, mm. Fifa 21. De tiderna bror, jag längtar verkligen. Men hela den här Nicky-grejen, bror, förlåt att jag kliar mig i ögat också allihopa. Eh, jag har gräs och björkpollen. har jag. Eh, och nu har det gått igång rejält denna veckan till att börja med, så att jag måste... Uh, jag funderar på att dubbla min dos till och med. Ja, bror. En tablett morgon och kväll, Näspray morgon och kväll. Shit. Det går inte bror, jag är helt förstörd alltså. Uh, nej men... Uh, tung han är ändå som vågar. Uh, det, det handlar inte om att hata i, uh, så sett. Jo det handlar om att hata IA <laughs> faktiskt. Det, hatar om att, det, det, handlar om, det handlar om att hata det där kanadensiska pendlarföretaget ett, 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 ett företag baserat i Kanada ska utveckla spelet som är mest populärt i en sport som inte ens är nationalsport i Kanada Ishockey! Kan ni bara göra något NHL-spel och överlåta Europa oh, till, till med, utveckling? Till och med det kan de inte ens göra på mannen Till och med det är aids kör du är du galen? Nej, jag, jag, igen. Bro, jag, kan... igen, jag har inte säga... Jag. jag har snackat om hockey på mina streams och videos. Jag kan inte se pucken när de spelar. Jag, jag like Det är det enda som är svart på den planen. ja och Vet man du hur snabbt den går? Eller man bara... <laughs> bror, det är som pingis. Bro, hockeypucken är ändå typ så här stor. Bro. Uh. Tänk då bandy på is, bror. Det är en fucking boll som är... <laughs> är typ, den, den är kanske... Typ så här lite jag försöker liten. För en gul eller? Nej, nej. Orange orange, orange, orange. orange, Äkta. Hur fan ser du den? Hur gör folk rädda... Och Och det är, är exakt därför vi kollar fotboll. Oh, bro, bro, bro. Hockeymålvakten har ändå en klubba. Bro. Om inte målvakten i bandy på is... Snälla, rätta mig om jag har fel. Om inte han står med handskar. Hur fan ser du den bollen, mannen? Ja, oh, bro. jag tror inte han har klubba. Han står med handskar. Bara? Hur ser du ens den Men, bollen? Men eh, målvakterna, har de...? De har klubba. De har hur klubba. räddar de med händerna? Då? Får de rädda med händerna? Med handsken? Ja. Jag tror de får rädda med handsken. Man, hur fan ska de... Ja, ja det är klart, de <laughs> bollar, här. Pucken svävar upp i luften och sånt. <laughs> det kan folk Sträffar i publiken... Folk. <laughs> nej, nej, det är klart de får rädda med handsken bror. Men de har i alla fall en klubba. Mm. Och den är ju bredare, tjockare. Det är en skyddsklubba lite så här. Ja. Som ska blocka skotten. Men bandymålvakten, is. Hur ser han den lilla bollen när den går stenhårt bror? Det är helt men när vi, bror, vi snackar om pratar vi om nu? det här bror? Jag vet inte, ja. men när vi snackar om det. det Inomhusfotboll. Så jag frågat Inomhusfotboll? Nej, nej, nej. jag har en fråga om det. Vadå nej? Men då, nej. Jo. Jag jag, panik bror, du kan inte säga så. Futsal. Ja. Du får inte inomhusfotboll. Jo, jag säger inomhusfotboll. Rami, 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 Rami... Rami, Rami. Rami, Rami, Rami. <laughs> Rami, Rami... Det är inomhusfotboll. Rami, du pratar med någon ja, som ja, är, så... är svensk med mästare bror. Ja, Jag vet. Ja, jag, jag, Rami jag, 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 bror, Rami. Ja, lyssna i alla fall. Rami, på målvakten. <laughs> Fotboll. Inom i inom isfotboll finns inte längre bror Får jag ställa min jävla fråga? Ah, han går härifrån Han, han går till någonstans i lägenheten Jag vill bara ställa en fråga Okej, okay, du sätter jag till stolen här bredvid mig Får målvakten ha fotbollshandskar? Inom isfotboll. räcker, Brorn, Du la legit, han är Messi eller vad han heter, spelar han i Real Madrid? Det var exakt det du sa <laughs> Det var, det var exakt det du sa! <laughs> Okej, okay, futsal. Kom, kom, kom. kom. Jag, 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 det är en fråga, fråga men jag sätter bara... Vi har inte pratat... Så här. Vi inom, tränar ju inte... Bror, bror vi, här, vi har precis påbörjat hela det här samarbetet, tränar lag ihop. Futsal är så viktigt. Inte den är viktigt för mig. Det är så viktigt, ja, ja, bror. Det är jätteviktigt, och, men det är så och, det är en helt annan värld, bro, som vet. du värld, annat. Jag vet. Det är, helt annan, det är en helt annan det är bara att Man alltså. säger inte så, bror. Det är, det är Arsenal, är de från Liverpool? Alltså, Det är en sån, bror. Du säger inte inomhusfotboll, bror. Det är en svensk mästare, bror. Alltså vi vad jag gå igenom? bror. Det, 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 det är det största uppnått som tränare, bror. Att vinna ett SM-guld. Ett svenskt SM-guld. Ja, det är tyvärr alltså, bra. Bäst i Sverige. Mm. Fässberg från Mölndal. Du är bäst i Sverige bro. Ja bro. Du kan inte säga inom... Nej det räcker. Eh. Du kan inte säga så till... Får jag ställa min fråga nu? Ja. Får målvakter ha fotbollshandskar? Ja det är klart att de får, men det har de inte. Varför? Eh, delvis, eh, Fotsalbollen. den är inte... i... Alltså, vet, när du skjuter ett stenhårt skott, självklart tänker du att handskarna ska ha tillräckligt med grepp för att kunna blocka skottet. Men målet är så litet bro. Varför målvakter har handskar är delvis för att skydda händerna men också att om de måste rädda ett skott som de inte kan ta så ska handsken göra att bollen hamnar oftast utanför. Mm. Ja, jag vet, ja. men, eh, eh, det är ett handbollsmål det, vi spelar på. Ja. Ja, ja. Den är ju så liten, bror. Så det behövs inte samma sak. Du ska inte behöva rädda den där den går ut hela vägen. Så sett, utan Det räcker med eh, att tejpa händerna, ja, vissa exakt, delar ja. av händerna för att du istället inomhus... Skillnaden är... Ska du kasta ut ett inkast? Och i futsal, så eh, oh, om inte de ändrar den regeln... Får man inte kasta över hela planen? Förr var det, man fick ju inte... Kasta över hela när när målvakten har målkast, som det heter, eh, när bollen har gått ut, eh, som är motsvarigheten till inspark då, utomhus, ja. eh, han fick ju inte kasta över hela plan. utan de måste studsa på egen plan. Ja. Ja. Eh, och det är för att kasten med bara hand är lättare inomhus. Mm -hmm. Är du med? Okay. Det är lättare att kasta inomhus istället för att utomhus behöva ta hela den där... Det går snabbare att kasta med bara hand. Är du med? Nej, så jag skulle kolla ifall den fortfarande spelar ja, det är klart. Okay, ja. Uh, så okay. ja, det är den. Okay. Det är därför målvakter. och och Själva grejen är att om någon står med handskar inomhus, man skrattar åt den målvakten. 'Vad är det här för här? Uh. Är du med? Det är den. Det är den. Oh, bro, du får okay. aldrig Nej, för jag säga, om det, får aldrig säga om det där igen. Du får aldrig säga bror jag svär på min mamma när jag är på att få panik bror bro, det är viktigt, det räcker bror, du får jag. inte säga så mannen Har du tog illa upp? Ja bror, alltså bror, Inomisfo alltså, jag, får... jag vill boxa dem så jag säger fotboll. Vad är det värsta, att jag säger fuck Barca eller inomhusfotboll? Inomhusfotboll bror, vad fuck Barca? Det är en annan femma mannen, du måste inte älska Barca Du är en fotbollstränare idag bror, du ska kunna Futsal heter det, ja, ja, ja. inomhus Men... Den andra varianten, five-a-side heter det att målvakten får Var spela med? bollen, hur mycket som, man får spela tillbaka målvakten hur mycket man vill. Det får man ju inte i futsal. I futsal har man ett tillbakaspel på egen planhalva. Målvakten har också fyra sekunder på sig att släppa bollen. Mm. Annars blir det indirekt frispark till motståndarna. I five-a-side, där får man spela. Målvakten i, målvakten i oss som är utbildade och bra lärda med bra verksamheter. Målvakten blir Libro-målvakt. Ja. Ja, det är han som sköter upp spelet. Mm. Det där var så roligt by the way, för att Fässberg låg eh, back in the days Fässberg låg så långt framme inomhus, I, i vare sig five a side eller futsal. Att när, vi, när, vi, när vi spelade five a side målvakten tog hand om Libron, de skulle pressa målvakt, fyra utspelare mm. Vi var ju fem med målvakten. Ja. Så det var alltid en gubbe tom varje gång, det var så roligt. När de inte kunde lösa det där motståndarna. Ja, det var verkligen det, man bara lekte med dem bro. Man lekte Legit lekte med dem. Det var tydligt, Jag för aldrig säga om det där. Får aldrig säga om det där, bror. För vår vänskaps skull, bror. Bro, jag känner ingen som säger så. Alltså, bro, det är nästan här. Jag har pratat med honom längre. Fan, så. Shit. <laughs> Blev utsparkad Blir... från Gothenburg West. Ja, fattar du, bror. <laughs> oh, Vad har vi mer att ta upp här? nu Vi har mer att ta upp. Att Jag vill i alla fall att du någon gång går live snart igen. Eh, att du hittar energi och kraft att i alla fall kunna vara live och i alla fall sitta och chilla. Och inte den här Uh, abo, det kommer inte vara lika många ingen som det alltid har varit Hitta någonting och jag bara sitta och chilla, någon gång Tack, hade vi jättegärna velat ha Jag, en, en, jag vill sitta i discord med Viktor och de här och sitta och reagera på, på din chattbror. Mm. För det finns ingen mer crazy ass chat än Jag, din. jag undrar hur chatten hade blivit nu, för jag känns på att alla har växt upp nu Fan var sjukt bror. du la jag har funderat på det också De är inte små längre ha. Kanske inte här vissa, vissa av dem har redan tagit studenten. Ja. Vissa av dem ska ta studenten. Vissa av dem har av dem 12, 13 börjat gymnasiet. Jävlar vissa va. av dem är yngre, yngre, yngre går i högstadiet. Det är högstadiet, mannen. Ja. Det är helt mannen! Det är helt sinnessjukt. Ja, det är helt det faktiskt. Nej, men varje, det känns som varje chatt jag kommer in på Twitch. Jag frågar alltid vad fan har hänt med dig? Ja, dutt, eller? Tror fan det, det är ju så. Eh, och Det har med vuxenlivet att göra. Och Jag vill gärna att vi tar det i något, nästa avsnitt. Lite så här, Hur det var för och, och tiderna när vi lärde känna varandra. För Det har vi inte pratat om än. Har vi eh, inte? Eh, nej, jag jag tror, mycket, vi inte snackat jag, om det. Jag tror, jag tror vi pratar om det första två avsnitten. Lite så här, eh, Små minnen, så här Men ja, Twitch var 2021. Det var riktigt riktig eld, faktiskt. Twitch, pandemin, pandemin är Något av det absolut hemska och tråkigaste vi har fått gå igenom. Men, men, någonstans, ja, men någonstans här det fanns glädjeämnen under pandemin ändå. Ehm, tyvärr hade ju inte vi speciellt skoj hemma, för hon var i riskgrupp. Ja, just det, ja. De sa legit, hon dör om hon får diabetes. <laughs> äh, om hon blir om smittad av uh, covid-19. Hon dör. Bra, och så det så var den här riktigt, alltså? bror, jobbade och chillade hemma. Och, och jag var föräldraledig under pandemin. På ett sätt det var det tyvärr hajat att bara vara hemma, men någonstans här... Nej men pandemin alltså, det gjorde så mycket till, för youtube, för, oh. för Twitch. för de internetrelaterade oh. grejerna Folk som hade skolor hemma, man oh. kunde gå live klockan 9 på morgonen, och de var hey. ändå in inne hey. man, man gick live 9 hey. på morgonen och öppnade rewards hey, folk Ni kom måste kommentera hur ni hade det hemma, de här lektionerna för att jag var ju föräldraledig bror Jag tror folk älskade sitt liv då hey, alltså. Bror, de satt i kalsonger, De satt i kalsonger, hade datorn på och de hade Playstation 1 på <laughs> Nej, så jag, jag, minns, jag minns, för den tiden... Du vet. du Så sjukt! Folk skickade mycket snaps i mig också oh, från axlar? skolan så, ah, oh. Jag kunde skicka sen när de kollade på min stream Och, och de hade det här äh, mötet? Klar, äh, oh. exakt, mötet. Och De <laughs> ändrade bara filen <laughs> vad heter det, på Google de har skickat också, videos ja. när de satt i vet, mötet med klassen, och oh. Sen de har min stream på en annan flik, allt sådär. där. Ja. Ey det där, torsdagarna, live klockan 10, Rivals-belöningar. Oh, du var aldrig det. Ja, nej, nej, du inte, körde inte alltid har alltid ja. Fan vad fett ändå att du var så, så kontinuerlig, konsistent ja, verkligen. Exakt. Att du alltid var live 19, ja, exakt. men... Eh, Torsdagarna klockan tio, minns I, det, Ibland... När man det öppnade... Var, ja, det var på... någon sommar... Äh, inte sommar det var någon idag, gång dagtid jag det minns. Ja, det det var, var kul. Det var någon... Tim Gandhi-tiden. Tim Gandhi 1. Mm. Mm. När vi släppte den först. Mm. först den första. Det är 2020, väl? Ja, kanske 2020, 2021. För det är... är ja. ja. <laughs> Shoutout Robin, jag tänker på dig, Bariko. <laughs> Men det fanns en period där, där jag gick live direkt när Rewards släpptes. Ja. Åtta på morgonen eller nåt sånt. Så? Ja. Ah, Okej. Okay. Ah, så de, men det var så här, röda pix också, jag minns. Det var nån... Eh, att de släppte den mm. specifikt tidigare. Nu minns jag inte ah, exakt hur okay. huvudet. Ah, ah, ah. Men det fanns en period där de släppte re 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 rewards eh, jävligt tidigt. Och då var det corona, och då var det också att folk chillade hemma eller något lov. Jag minns vad det var. Men då gick jag live eh, eh, på morgonen i en vecka kanske. Och sen tillbaka till den mm. tiden. Men fan vad tunga folk också var. Jag minns rewards-dagarna. Jag gick alltid live klockan tre. För att... Inte torsdagarna väl? Jag... Nej det är jo. tidigare, fyfan. Det, typ... ja, det, det är 20 då, inte 21. Det, det, är 20. det minns jag hur det det, Jag tror det var 20. Ja det måste vara 20. Ja. Men då, också, då var det också att rewardsen släpptes på torsdagar. Mm. Men då de släpptes på morgonen, 9 på morgonen, eller hur? Jag tror åtta eller nio på morgonen, åtta och sen reward, eh, rivals kom efter eller en timme efter. Ja oh, det stämmer, det var nio och sen rivals tio. Ja. Och man väntade till Exakt. tio och öppnade. Men och Så skrev jag alltid på story. Just folk, ja. folk sparade... Fan vad tunga de var. Det, de ja, sparade... De sparade rewardsen. Ja, de reward de rewardsen ibland. <laughs> oh <my God>. <laughs> <laughs> jag älskar er alltså, vi, vi är ingenting jag ska, utan, utan vissa jag, jag, jag ska prata om det här nu. Men... Vad <laughs> var tunga folk som skrev till mig så här på Instagram? Jag kanske hade 50 pers som oh. alltid sparade sina rewards de var, vissa, vissa behövde inte ens skriva Kavidus, till mig ja, Vissa behövde inte ens skriva till mig, man bara visste att de, de kommer rewards oh. när oh. de kommer hem från skolan oh. Ekta så Victor. Jag <coughs> Ekta, Äkta Viktor Så jag väntar alltid tills, jag kom, tills folk kom hem från skolan för jag, jag var hemma bara Äkta Viktor, jag har ja. känt på mig Viktor var en sån Äkta ja. Viktor eh. Rankett varje... Allo, oh, oh, oh. Ah, Elittiden ja. Det var inte rank ju. Elit 2-3, guld 1-2-3. Uh, Elit 1-20. Vad fick rull. han? Oh, 19-1? Ja, det är 1, klart att han gjorde. 19? 30 matcher bror. Ja ah, just det, det var det ju. <laughs> <28, laughs> 27-3, de? ja, ja exakt. Många sparar alltid sina rewards till um, sina belöningar, det vi snackade om förut för er som inte hänger med. Um, de sparar spar alltid sina belöningar till, tills att komma hem från skolan, mm. för de visste att jag var live. Mm. 15 var jag alltid mm. live de dagarna för att öppna rewards och sånt. Um, för att göra videos och för content. Men det roligaste av allting var att folk skrev till mig, 14.30 kanske, en mm. halvtimme innan jag gick live. Sorry Rami, jag råkade trycka på X och öppna mina, mina belöningar. Pff, och det var det vi skrattade råkade. åt miss. Ja uh, uh, lägg den, lägg den Min hund råkade trycka på min på knappen det, det var som räcker. när de skriver skriver grejer i min chatt och blir bannade uh, uh, Det var min lilla syster det var min lillebror Min lillebror råkade upp mina belöningar Min bror skrev detta, exakt, ta bort uh. min band, det var min kusin Men det är samma sak när det kommer till de här belöningarna det var svårt. Uh, Jag blev så irriterad den tiden, för jag minns exakt för jag la upp allt ett schema exakt. Jag planerade dem så jävla mycket, alltså. sen, sen, sen slutade jag bry mig Jag bara gick live för de som mm. hade men jag planerade alltid så här. Okej, okay, det här kommer ta tre minuter, nästa rewards kommer vara han, det kommer mm. att ta så här lång tid. Och då fick de ungefär reda på hur lång tid det kommer ta. Uh, och så skrev alltid någon, ja mina rewards. De skriver aldrig tid. Vissa skrev det ganska tidigt, typ vid tiden mm. och vissa sa aldrig någonting förrän mm. jag i Clive Och då är det såhär, oh my god, ska jag sitta och ljuga för mig nu också? Att de har råkat öppna sina belöningar. Nej det var tidigt det. Alltså, ni kul. kan tacka mig, ni som saknar honom, för jag fick honom att säga ord han inte har sagt på jättelänge. Rewards, Rewards ja. red pics, species. Men också, nu för tiden att när folk kommer fram till mig när jag är ute med mina vänner typ, eh, på någon bar eller sånt. Mm. kommer folk fram till mig och bara... Alltså, du, du, det var en som kom fram till mig, han bara 'Rami du, du är min förebild' ah, la. Jag kollade på det varje ah, dag när la. jag var 15 till, mm. till någonting mm. Han bara 'Jag minns du packade det här till mig, Saudi Mané, Team of the season' alltså, nej, alltså, han, När han såg mig, han bara verkligen 'Rami, alltså du...' du utan dig, det var verkligen min alltså, Han gjorde Ahla. hela min kväll. Han, eh, när man, han, bara, satt, han bara kollade mig i ögonen och bara höll mitt ansikte så. Fattar du? Jag mm. så. Han hade druckit lite också. Mm, mm, mm. Så, man märkte att han var lite full, men... Mm. Kandal, du vet hur de menar när de dricker? De... Exakt. Mm. Men, men då, mm, vet, då mm. sanningen också kommer, för, då De berättar hur jag verkligen mm. känner. Och då berättar han, han bara du? Det, utan dig, du var bara, jag kollade på hela tiden. Du gjorde mina kvällar, mina, oh, mina dagar. Fin. Du är min förebild, jag, upp till, jag såg upp till dig, jag ville bli som dig. Fan vad sjukt. Vad alltså. glad man blir när ja, man hör sånt. Glad, alltså. Som Rami Boy Play-supporter också blir man glad. Bro. Fan, nej, men så kom, det är det, Jag menar att folk kommer fram nu för tiden och bara Du packade det här till sen mig 2000, FIFA, 17, FIFA 18 det här är inte 17 men typ 18, 19. Du gjorde det här. Det här. Mm. Så jag, bara, jag minns ju inte allt det jag gjorde. De minns ju att jag packade det här till mm, dem mm. Marquinhos team of the season, FIFA 18 Är ah, din, din Tots compilation video är lätt en av mina favoritvideos Team of the season! Jag älskar <laughs> den där, jag älskar den bro. Men Det var tiden tid man blev glad, genuint att alltså. man oh, blev hypad när man packade random oh. shit Som mig, som har plockat Tots Mbappé två spel i rad och jag rör inte ett face <laughs> Men det är det, det, det där... Tots Mbappé jag sitter face, slutar man göra FIFA 21, 22 Bror FIFA 23, trauma FIFA 17 för dig mitt trauma mm. är förra året, Fifa för 23 Åh oh, herregud nej, nej, alltså, Som det tog död på grejer, man dödade Tra alltså, allt Trauma är när det kommer till gameplay, bara, så, nej, bara, bara, bara att jag är ett Fifa eller fotbollsfan Men när det kommer till streamandet det här året? Det kommer alltid vara min trauma när det kommer till streamandet mm. Ja, det var ju inte värt Det här var det värsta året Jag kör av eh, 24 timmars stream också, vad fan var det? Sjukt Men Din eller min? Eller bådas <rattic> 24 timmar ens. Det ska bli kul att se om man löser det rätt i hösten igen. Öh... Om ens. Mm. Uh, jag sa ju att jag inte kommer... Uh, jag ska fundera på om jag inte kommer köra FC25, men det kommer jag nog göra, det kommer jag nog göra. Uh, för att göra. Jag, jag tog ett break på tre månader nu jag sa att jag inte kommer röra uh, att jag inte kommer röra uh, uh, FC24. Om inte Tots då är tillräckligt, det har varit okej okay att sitta och spela det, ska inte ljuga. Mm. Ja, Samma stämning Jag har spelat weekly två veckor nu så. Ja. Eh, två Jag har lämnat in VL, jag har inte pallat att spela, jag har inte haft tid. Var... Jag har inte haft tiden, det händer mycket hemma, man. Sen, sen, sen två veckor när jag spelat det, jag bara fan, jag förstår varför jag inte spelar. Mm. Det har varit kul så här med reward mm. som öppnar dem, men alltså det är så dåligt spel. Ja, bro. Jag är imponerad. Ja, bro. Är imponerad ]igt. på hur dåligt man kan göra ett spel, ja. Hur dåligt man kan göra det, hur sämst man kan vara som företag. Och, låt mig inte gå igång på den här skiten igen, mannen. Trötta jävla DJ, man är... Fan, Har vi något annat förutom Fifa att snacka om? För snacka om, ja, snacka om Nej, för att det, det här är jag och du, bro. Vi ska, vi ska prata om det här spelet, bro. Vi ska göra det. Ja, jag, vill inte eh, jag vill bara säga... Eh, vad heter det? Eh, ni är så klass. Många av er är på mig i alla fall. Frågar “Ey, släpp podd, vad gör ni? ni tar varannan vecka så här hela tiden. Det är inte lätt, men vi är så tacksamma över all feedback vi får och alla meddelanden vi får allihopa. Det är utan er omöjligt, och bara fortsätt, fortsätt. pumpa avsnitten kan ni ju inte göra för det blir utköttat men vi strävar efter varje vecka att spela in ett nytt avsnitt. Vi äh, ja. Definitivt. Och gäst naturligtvis, vi kollar på det för att bjuda in Eh, de människor vi vill... Eh... Ja, gästerna måste börja rulla in snart faktiskt. Ja. Vi måste göra om här också. Ja. Gör om galet. Jag vill, jag vill landa du där. där? Ja, bror. Fan vad aids. Va? Ja, du vill det... inte ha i soffan? Jo, men mickarna kommer... Och... Bror, när fett. vi sitter här, mickarna håller på och... <skrattar> kan du aldrig, aldrig göra om. <skrattar> kan du... Varför skrattar jag? Du sa inomhusfotboll, Vad <skrattar> Varför skrattar jag? Vi måste landa där sen, bror. Bro, ja, bror bli. kolla, du säger mickarna. Bror jag kan inte sitta stilla mannen. Där om jag bara kan sträcka på benen, Hej! Ja, det var det att mannen... vi på att Eller så färsk balkong du har bror. Oh, en nattpodd man sitter där i mörkret bror. Ja, men fan kommer det se ut? Åh oh, vad fett det jag där! där. Nightvision! <laughs> Green <screen. laughs> Nej, Vi får lägga kameran utanför <laughs> balkongen så den kan filma oss. nightvision som Jockibois spöke videos. Vi skulle inte nämna dem mannen vi skulle inte nämna de här Men night night Vision som den där och vad han nu Elvis gjorde när han gömde sig i skor skorstenen Jag kommer aldrig glömma det där i hela mitt liv Din parmanen. De ser ju dina ben! Han gömde sig i skorstenen i ett av de här eh, vilken... Flera säsonger, har du koll? Jag har inte koll i alla fall. Ingen aning. Eh, och när han kom ut så var han traumatiserad av att det var mörkt där inne. Din pingvin, din påfågel! Vad fick, du in? vad fick du ens in dit från början? Men jag undrar hur fan han fick plats i. Eh, det, var, det var brett med utrymme okay, faktiskt. Yeah. Stop fat-shaming. Men <laughs> eh, vi stöttar inte det han sa precis. Eh, det var en fråga jag Vi veta. skulle inte nämna de här pacharna man crazy, crazy ass fucking släkt mannen, vad är det bror? Anmäl min bror, gå anmäl min bror, gå avfyll min bror Det räcker mannen, det räcker! Helvete, det är inte värd längre, det är snart alla ska gå in i allt och alla mannen, samma jag, jag vill bara få bort snacket om FIFA, det var det jag ville göra helt ärligt alltså Det enda, jag inte, ja. jag blir tramsig att snacka om det alltså. ja. fin, vad, Finns det några feta spel man kan streama eller? Topps, måste vi testa bror det kommer ett nytt, tack Matte återigen, och Tönger som är att Assassin's Creed Ubisoft ska släppa ytterligare! Ja, det i streamen. Ytterligare ett Assassin's Creed-spel sen i november. Jag älskar de spelen. Vi ofta släpper ofta Assassin's Creed. Det är varje år, den perioden varje ja, jag tänkte år. Väl, för jag minns att de Fantastiskt, det för, år. för du har fått halvt ut redan. Vi och det börjar det bli mörkt det börjar bli mörkt tidigare på dygnet. Oh och, scary! Okej Arian, och du bror. Vi ska, vi ska prata om honom under senare avsnitt. Adrian. Du vill inte veta vad han sa häromdagen. Vad sa han? Ja, han, eh, han kryper, kryper in och lägger sig hos oss vissa nätter. Mm. Så helt plötsligt man känner Abba har man att jag inte har plats. Då märker att han ligger bredvid mig. Man tänker 'Lako, lägg dig i din säng' Men helt plötsligt han, han låg han där och så vaknade vi en morgon. Han skulle till förskolan. Och Jag kände bara... Wow, jag blev flashbangad. Man. Vad är det här, man? Fan, fan, vad det lyser. du vet. Så Jag bara... Solen lyser ju. Är du beredd? Ja, solen lyser. Well, det Miami ju! Sa så han så. Han är fem år, bror. Aldrig att han sa det. Alltså, walla, det Miami. <laughs> en femåring! Nur, alltså. Han är något helt annat den här ungen. Och, och han pratar bara fotboll hemma as Bara lägg in mig mil bara lägg in den bror. I just to pray for times like this. Man. Den där storyn häromdagen i måndags. Åh ja, oh, herregud det, alltså. vad världsklass den är. Ja. För er som inte vet, eh, han, vi tog på oss att vi skulle gå till förskolan och han, eh, han valde att rabbla upp sina favoritspelare och jag tänkte Ta fram din telefon nu, <laughs> filma det här! Och det var alltså, alltså hur han avslutade den Han Perfekt Oh my god, han säger, mina favoriter är Messi, i Holland Sen vad var Pedri och Lewandowski gör där, ja, fråga man. mig inte Och hur han har fått in Lamin Jamal där, det är bara helt sjukt Och han väljer att avsluta med Ronaldo Och jag vet vilken Ronaldo han menar, så jag säger vilken Ronaldo? Han säger Inte han som spelar i Saudiarabien Jag menar R9. Alltså när, när din femåriga son säger R9, parenting done good, yes, sir. Yes, parenting sir. Done good. Du har lyckats har som förälder. När din femåriga son säger R9, åh. Oh. Mm, Fråga honom, om vill du, du ha R9, R9 cut? Fråga honom det. Oh, jag, sa, jag visade honom den. Så han då, jag, sa, jag sa, ska vi göra det någon gång? Han bara mm. Men det var den här jag tänkte, sa han, för, han att, nästa 24 sa, san, mm, för att han säger mm till allt eller? Ey, tänk den där. Tänk Arian men en R9-frisyr. Ja, jag tänker på Gabbe, mannen. Ja, det är det Du får den till nästa 24 stream. <laughs> <laughs> Borås... Bur Mikko, shoutout. Borås bästa barber, mannen. Alltså, Borås? <laughs> det var någon som skrev på Tiktok ja. en gång. Buros bästa Aha, barber. Bros, ja. ja eh, när du... Eh... Klippte Gabbe? Ja, mannen. <laughs> Fy fan vad vi skrattade. Ja. Fy fan vad vi skrattade, mannen. Eh, vad heter det? Det är väl eh, all good nu? Ja jag tror det, klockan det är 00.00 är nu Den är 00.00 nu är... Bro, got to sleep Work tomorrow Klockan är exakt 00.00 Man, ser, 0, 0, 0, 0, 0. Ja, man då... ser men inte Ja, Vi spett in i över en timme En kvarts ja, Det senare. behövde ni allihopa, ni behövde höra oss över en ja. timme också Tack så jättemycket för, till alla som har kollat, igen Tack stort, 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 stort tack till Mattias Mathe, tack igen mannen Och offside... Jag inte. Offside... Outfit Sweden. Bra. Offside outfits Sweden. Outfit, Swee. Jag tror Swee. I alla fall. Hey, om det. ni vill göra en giveaway på det till nästa podd eller någonting skriv till oss. Mm. Lätt på. Mm. Eh, skriv till någon av, något av våra privata konton. Har du sett, det vi kan inte se medlanden på Instagram. Va? På vårt konto. Jag kan jo, inte se det. Jag kan. Det är bara laddar och laddar. Jag fick förfrågan. Oh, Okej, okay. oh, men Frågingar. det ska vi kolla. Jag vill få igång det här lite bro. Ja, jag, jag vill typ lägga någon. upp massa stories och sånt här, och, ja, och frågor och få sånt. Få igång den och ja. sånt bro. På men i alla fall, följ oss på ett ett år, Ett år, senare. Ja. Ett arsenal, ett... Arsenal. Arsenal. Ar, ett, arsenal, ett <laughs> nej, nu kan jag inte se. Ett, år, ett, år, ett år senare på Instagram. Exakt. Um, I Exakt. alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Klass tack in som in. fan igen uh, till Mattias och uh, Offside. Och hej glöm inte... När ni står där och behöver fatta vissa beslut, jag ska inte jobba boring -grej. När ni står där och fattar vissa beslut, stå inte där och bara fundera, fundera, fundera. Tänk inte så mycket, gör det bara. Glöm inte vad det viktigaste är. Att när en spelare är fri, arrocho så fäller du inte honom och tänker att det är straff i minut 30 när vi leder med 1-0, by the way. Jalla. We out. We out. Abba. Säg inte att den kommer! Jag råkade också bror, hindra henne inte. Åh fuck, oh, min rygg. Se inte att den kommer! Den kommer när bara du flög.